Karin heter Kristina. Jag ska träffa henne här. Hon har varit borta så länge nu. Hon har varit borta i minst 18 timmar hon har varit borta. För vi skulle nämligen träffas här för att vi skulle stryka våra byxor, ja. Vi skulle stryka till dem för att de blivit så skrynkliga. Skönt. Jo, då ska jag träffa henne. Har du säkert inte sett henne? Slipper jag. Skönt, jag får snyta sig. Vem är det snubbig? Jo, som sagt, Kristina, ni har inte sett till henne. Var kan hon vara någonstans? Kristina! Hallå! Är ni säkra på att ni inte har sett henne? Ja? Bergsäkra? Jaha. Ja, får jag stå här och vänta då? En bok? Tackar. Varför? Nu ska man bara någonstans och sitta också. Det vore ju så skönt att få sitta ner.